Mamma? Ta kaffe. Pappa kom på lördag. Har du glömt att se det? Ska vi ut? Jag ska ut. Jag trenger att göra min ting. Den här är öppen. Var är mamma? Natta. Jag tror vi må varsla polisen. Pappa? Jag är så sjukt orolig. Att den sticker där mitt i natten utan att säga någonting. Jag skulle önska att jag kunde bli en dag. Men han måste ju vara i min tur. Helt säkert. Jag kan inte fatta att jag har fått två barn som är så här bra. Ni förtjänar bättre.